Ja men nej. Det har hänt grejer. Sen är byggkranen. Smälldes upp idag faktiskt. Satt hemma. Hade egentligen planerat att jag skulle in och filma idag. Jag har snackat om det, jag och några andra personer. Det var tänkt idag men ja, vi är i Spanien. Allt kan hända. Manana. Ja. Så jag tog det lite lugnt hemma och hörde ett sak. Oväsen ute från balkongen så jag gick ut och tittade. De höll på att bygga upp den här kranen. Så tänkte jag att det är ju en stor händelse på en byggarbetsplats. Det är ju liksom hjärtat i ett bygge. Sen har de smält upp idag. Jag gick runt lite och tittade men jag kom inte in idag heller. Men det är hopp om det. Inga löften men hopp i alla fall. Så får vi se. Men det här är vad jag bjuder på nu. Den är uppe och det är ju ett tydligt tecken på att det inte är över på 2 månader. Alltså man sätter inte upp en sån kran om det är tillfälligt arbete. Det kommer att ta tid. Pampig är den i alla fall. Den är 50 meter lång kan jag se någonstans. Det var en punkt. Häftigt. Vi kollar vidare. Vi ger inget ljud på... Jo, ljud har jag. Men jag pratar inte i ljud. För erans skull. Därmed så kanske jag säger några ord efter. Det är bara att titta. Prenumerera om ni vill se mer. Det kommer mer. Det är en garanti. Däremot, men exakt vad vet jag inte. Hej så länge!
Ja, det var lite grann. Inte så mycket, men alltid något. Kolla vidare, titta på de andra filmerna. Kom med förslag. Jag gör nästan vad som helst. Vi ses.